Välkommen till geobloggen som nu är ute på nya äventyr. Mitt på Ålands hav står jag. Vi har lämnat Sverige och Grisslehamn och beger oss till Åland och Eckerö. Vi ska resa runt lite på Åland nu i ett par dagar och ni kommer få följa med oss på resan. Är du laddad? Alltid. Nu har vi kommit till Åland. Där borta i dimman står den stora båten vi kommer. Och här sitter hon. Min Karis. Och loggar den första kraschen på Åland. Bra jobbat. Lika snabb som alltid. Och en lock. Med några pennor och en liten filur i. Den hittades här bland gamla fina sjöbodar. Sjöräddningssällskapet har tydligen sin utgångspost här också. Står med båten där nere. If you call it a trap, I can walk out. Home of Ålands Elvis. Och här ska vi leta efter en cache. Suspicious. I see something suspicious, mine. Jag vet inte om det är något hotell eller vad det är. Elvis bor här i alla fall. Nu ska vi gå här bland fiskebodarna och logga några traditionella och några labbsteg. Här i Kärringsund spelades en svensk klassiker in 1964, nämligen Saltkråkan. Den har nog alla svenska barn sett. Vad har du där i dina händer? Jag vet inte. Vi får se om den trivs. Nej. En loggbok och en penna. Snyggt! Här har vi ett labbsteg. Vi ska ta reda på vad den här båten heter. Ser några skyltar där framför mig. Där det står ett namn som jag ska prova. Nej, det var också fel. Står det igen? Ja, rätt. Jag har den. Du är med? Nej, kommer jag. Nu går jag i land. Jag tror du har något där. Bra funnet. Vad var det här tradd nummer 2 här, va? I det här området. Ja, här. Ja, vi tog ju ändå bort det. Nummer 3. Tog 2. Ja, just det. Ja, men precis. Så var det. Vi tog ju 2 där borta och sen den här då, så blir det 3. Så nu ska vi lämna det här området och åka till vårt hotell som ligger mitt på Åland. Vid Grelsby strand. Grelsby strand heter hotellet. Ska vi checka in där så fortsätter vi lite framåt kvällen så får vi se vad vi hittar på då. Så fortsätt titta.
käka pastasallad innanför hotellet och ska planera lite vart vi ska nu. Du hade ju något uppkast där på någon intressant cache. En traditionell tror jag det var. Så det tänker jag att vi ska åka vidare efter vi har ätit upp den här salladen och är fyllda med energi. Nu har vi kommit fram till dagens sista cache. Och vi tror vi ska hitta den här bland alla de här skulpturerna. Man kan köpa de här så kan man liksom betala där i någon självbetjäning. Ja, och här någonstans ska den finnas. Vi har lite ledtrådar att gå efter. Hittar du något tillbaka? Nej. Den där stora saken då bredvid där då? Nej. En grå som hänger bland annat grått. Står i beskrivningen. Kan det vara någonting? Det var någonting som Någon hade hittat den på marken såg jag i någon Aha. dag och hängt upp den på en gren. På en gren. Men det var ett tag sedan. Sen kan jag... Jag tänker att det borde vara någonting som sticker ut också. En massa mygg. Jag ser inga mygg. Är det liksom inne i buskaget tror jag? Kanske. Här är folk gått in i alla fall. Jag ser något på backen så. Där var den! Grått var den. Hade varit lite roligare om det var typ någon grå staty eller någonting. Ja, verkligen. Medan hon loggar den så får jag tacka för den här gången. Första vloggen från Åland. Så ni kan vänta några dagar så kommer det en ny vlogg från Åland. Om den inte redan har kommit. Tack så mycket för att ni tittat. Och glöm inte att prenumerera, gilla och dela. Hej då! Kommer du ut därifrån någon gång?